Vad fint det här vattnet är, doktorn. Men vem är den här mannen? Det är den förlamade mannen. Jaha, och vad innebär det att vara förlamad? Det betyder att den stackars mannen inte kunde röra på sina armar och ben. Han lämnades vid ett bad som hette Betsaida. Åh, stackaren. Ibland brukade en ängel röra om vattnet i badet. Och alla som hade en sjukdom hoppade då ner i vattnet för att bli botade. Men den förlamade mannen hade ingen vid sin sida som kunde hjälpa honom att ta sig ner i vattnet. Han var alltid kvar medan andra brukade hoppa in i vattnet. Men en dag kom Jesus förbi och frågade den förlamade mannen: vill du bli frisk? Ja, jag ska verkligen bli botad. Jag har legat vid badet i många år nu, väntande på att någon ska visa mig värdighet och hjälpa mig ner i vattnet. Jag kan bota dig utan vattnet. Stig upp, ta din bädd och gå. Och mannen blev omedelbart botad, tog upp sin bädd och gick, precis som Jesus hade sagt åt honom att göra. Alla blev förbluffade och undrade hur den förlamade mannen hade börjat gå. De judiska ledarna sa också: det är en lördag, alltså sabbat, och inget arbete bör ske på den dagen. Mannen förklarade att den som gjorde mig frisk sa åt mig att ta min bädd och gå, och jag gjorde så som han sa åt mig att göra. Jesus träffade mannen och sa: du har blivit frisk. Synda inte mer så att det inte händer dig något värre. Kyrkan lär oss att när vi ångrar oss, som den förlorade sonen och den samariska kvinnan gjorde, bör vi inte göra om våra synder igen.